Med mig har jag Erik Ivares och Mikael Armstrong. Och vi kommer gå igenom GS75. Men förstås ligger fokus framförallt på derbyt. Några snabba första derbytankar, Erik. Tre hästar sticker ut för mig, men jag kan ha en liten rysare faktiskt att bjuda på. Det är distansproblem på de här tre tycker jag, så men den blir att få återkomma med en cliffhanger där. Micke? Ja, ingen cliffhanger att bjuda på, utan det är tre hästar som slåss om derbysegen och jag har min första häst klar för mig. Jaha, och du vill inte bjuda på den? Nej, men det ska vi väl prata om till avdelning 6 tror jag på GS75, så att vi avvaktar med det. Då kör vi GS75-1, Malmö stads pris, och här kan jag börja. Jag tycker att det här är ett extremt jämnt race. Hästarna är handikappade mellan 76 och 79 förutom häst nummer 7 Valdemar som har 72. Alla andra är riktigt jämna. För mig så är det, vad Erik brukar säga, rollen som ska användas. Vad säger du, Erik? Ja, det kan ju vara lösningen. Jag måste välja en första häst och välja Little Crow, Katrin Eriksens fina häst. Verkar vara progressiv, den är unexposed. Jag gillar att den är ett utvändigt startspår. Sist såg det ut som vi skulle vinna Guinness. Tolkade på målfotar en gång men kom undan med heder och behåll. Tror den kommer att passa på Jägersro och i ett öppet lopp så måste jag välja den. Men det är klart det finns skrällar och togskräll, kanske den här Dress Out som blev störd näst senast och gick bra i skymundan och nu sist var det strul där bakom startboxar, så det är det momentet där. Men jag håller med, stor gardering. Stor gardering är lite extra plus för Julles hästar. Micke? Ja, nej, men det är väl ett garderingslopp, men ja, ni har ju inte nämnt den här I Got Company, så att jag får väl prata om lite varm för den. Tyckte att den såg alldeles glänsande ut senast, första blinkers då och blinkers på igen förstås, och men den vann ju med massor i hand och fin tid, såg jätteförbättrad ut, och den är första häst för mig, det måste jag säga, i Kirks lilla syra. Bra där, intressant, alltid med en häst som kommer från en maiden. Så ja, det kanske inte blir allt för hårt sträckad. Sen går vi vidare till Valley Chapel Memorial. Och det här miljonracet är superbra förstås. Duca de Como har huvudrollen. Erik, vad säger du? Jag hade inte gjort den här plattmatchen i England senast med resa och sådär. Så hade jag även trott att den bara vinner. Det var en märklig anmälan att gå på gräs och kort distans där borta. Det kändes konstigt. Den där skulle man skicka till New York såklart för 4 år sedan och vunnit grupp 3 där. Håller du helt med? Med Lasix och grejer. Nej, men den normalt sett så spetsar den väl hem där och vinner. Det är väl det naturliga. Men jag är lite spänd på Bull och Wall Street som jag tycker är en härlig häst och håll upp i kroppen. Jag vet inte, vad tycker du själva? Micke? Ja, nej, men om Duca de Como gör om det han gjorde i Prams så får de ju bara se bakdelen på honom även på söndag, men det är ju ett litet, man har en liten oroskänsla att han har rest fram och tillbaka till England här nu och det kommer nog sluta med att jag spikar, men det känns inte helt bra ändå, gör det inte, och vill man inte spika, menar Bull of Wall Street borta så länge, då är det ganska många streck då, så då blir det jättedyrt. I och för sig, det finns några roliga andra spikar och det kommer ju rensa något fantastiskt bra om Duca skulle lägga. Ja, så är det ju definitivt. Jag gillar i det här racet Super Outsider i form av Like a King, sträcka till 2% i nuläget. Om jag då skulle tänka på gardera, vilket jag inte alls gör, utan jag tänker med spik på Duca. I Helges glasmästeri Summer Cup, en minus 30 handicap, de gillar vi, Erik. Vad säger du där? Jag tycker att det är öppet. Tin Win kanske blir favorit och det är väl inte alls säkert att den vinner.
annars gett action kanske. Lite garderingar, jag vet inte vad ni tycker. Jätte action kanske är på tapeten för er, jag har ingen aning. Du vet faktiskt lite vad vi tycker eftersom vi snackade lite om det loppet innan vi började spela in. Och då så vet du att både jag och Fredrik tror jättemycket på jet action här. Och jag är benägen att spika honom för att men han vann för 2 år sedan. Han var 3 jätteknappt slagen i fjol av 2 bra hästar, Suspicious Mind och Gold Tyranny som inte är med här nu. Och han har liksom profilen för att vinna det här loppet, och formen den tror jag är bra. Senast blev det ju ingen pace alls och han kom inte in i matchen, så att underbart om Tin Win blir klart med en sträcka. Det är ju spikad i programmet. Jag tror på Jet Action och det gör också Fredrik, vet jag. Absolut, det här är en av mina som jag kan tänka mig spika den här dagen. Jag tycker att det är fördel med både innerboxen och att det inte är så många hästar att runda liksom, utan det känns superbra, och att den inte blir favorit, ja, det älskar jag. Så det är inte så mycket mer att säga om det här, tycker jag, utan jag får bara bryta in då. Ja. Risken är ju att Jan-Erik sitter och såsar 100 meter bakom fältet på baksidan, och då ska han hinna fram också. Och är det någon som har trollat bort lite i ledningen så kan det bli svårt att hinna fram. Vilken tar ledningen här då? Jag vet inte. Rida rätt kanske. Mm-hmm. Heder Drums, ja. Kan man väl ladda lite mer? Eller ja, jag vet inte. Mm. Ja, kanske. Ja. Kanske, vi får se. Spets. Ja, precis. Madeleine Smith. Ja, i spets. Det kanske inte händer så ofta. Jag tror det kan vara lite offensiv med det. Mm. Ja, Savavi Cup är GS75-4 och det här racet, precis som Micke var inne på, så vet jag att vi har lite olika åsikter om. För mig så är ju Irish Action lite av dominanten på sprintsidan, och givet första sträck, och så har jag blivit extremt imponerad, eller jag blev extremt imponerad av JJ Jumbo senast i den skandinaviska debuten. Sen vet jag att ni pojkar har lite andra idéer. Micke, vi börjar med dig. Ja, men alltså det är ju den här otroligt spännande 3-åringen Soul of Chess som bara har sett ut som ett mindre monster. Visst, jag ser ju att det fattas en del tidsmässigt. Han måste kunna sänka sina tider, men som det såg ut senast så ska väl inte det vara... Alltså det kan bli problem, men jag tror att han kan det, för att han såg ju så otroligt fin ut senast och vann så busenkelt i ett mycket, mycket lättare 3-åringsgäng, absolut. Men långt ifrån botten har vi sett i Soul of Chess, och jag är villig att tro att han faktiskt kan utmana de här äldre elitsprinterhästarna, det är jag. Tror du att du får något odds på det? Det vet det katsingen, men jag hoppas ju, alltså han... Många sträcker ju på formtal, och han står ju inte så bra inne på formtal minus vikt och så, och ja, det ska vara det som var liksom, skulle kunna vara räddningen för att han inte ska bli så jättesträckad i så fall då. Och att han är lågt rankad i programmet. Mm. För din idé är helt enkelt att han är 10 kilo bättre i sitt tal. Jag tycker inte den här kategorin är bra just nu i Skandinavien, dirt sprinters. Jag tycker det är ett dåligt år för dirt sprinters, och det finns ingen Nusensi Kentucky, det finns ingen iKirk som bara donar hem ett sånt här lopp, det finns inte ens en El Guanche. Därför tror jag att en ung uppstickare kan välta dem. Mm, härligt, Erik. Och jag är belägen att hålla. Jag är belägen att hålla med. För mig är det 3. Jag tänker sätta 3 hästar här. Rangoon, Solo Chess och JJ Jumbo. Jag tänker känna mig trygg med det. För jag tror också att Irish Action blir favorit, och då får väl den vinna då. Men Solo Chess, jag tycker det ser ut som en topphäst. Jag förstår att han måste liksom gå ner ungefär. Ja, det kan krävas 2,5 sekunder ungefär, och snabbare. Men den pacen behöver inte han sätta själv. Jag tror att han egentligen, så tror jag att han bara krossar dem. Ser ut som en så här amerikansk toppsprinter. En underbar häst är det. Och
Den där blir 10% då. Det är ett stort värde för mig på GS75. Och 7 lopp, 1 krona raden. Det är ju ingen lek alltså att få ihop de här GS75-erna. Då gäller det att ta betalt på de idéer man har. Som sagt, Rangoon gillar jag. Där lovar ju Fredrik att det ska gå 11,5. Eller det är i alla fall vad han tror krävs. Och sen JJ Jumbo som jag gillade skarpt när jag gjorde sin första start för Ramayo. Då hade det spår 1 och tog ledningen och den kanske inte kommer till ledningen från utvändigt startspår. Lite sårbar därför. Och då tror jag att det kanske blir överpace om de verkligen ska skicka den mot ledningen. Och då får de äta upp den här Solo Chef så att Carlos López har lovat att den ska vinna och då tror jag på honom. Ja, jag säger bara tack till er grabbar som får mig att behöva titta igenom det här racet en eller två gånger igen för Solo Chess som slog Worth of Pinging som vi ser senare under dagen med 2 längder. Ja, för mig så innan jag hörde er prata så tänkte jag nog bara this. Så ja, tackar vi för. Nästa race är GS75 5 Sjödiken Hundhotell Svensk Derby Consolation. 2400 meter, hästar som inte riktigt kom med eller hellre ville starta här. Erik? Ja, kom med eller hellre ville ställa. Jag antar då att du tänker på den här Gottelott. För den borde jag kunnat välja Darbyt om den hade velat gå där. Men nu väljer Sören Jensen och tar den i Consolation. Och det är första starten på Dirt Track. Jag kollade lite med familjen där på mödret och det verkar ha fungerat. Jag tror att distansen kan vara till och med rent av ett plus för den här. Den efter Camelot, det är en härlig häst. Formen från årsdebuten kanske inte var så imponerad och sen kraxade olyckskorparna i de där 2 Dubai-starterna. Men då ska man veta att den hästen som vann det där, de 2 loppen med Vars där, den vann ju sen engelskt 1000 Guinness och det är ju helt okej okay form. Om den fungerar så vinner den ju, men då är det ju just den lilla nacken. Vad tror vi om Dirt? Kan vi vara säkra på det? Hade Sören Jensen varit säker på att Dirt hade fungerat, då hade han ju använt den i Darbyt. Exakt. Kan man anta. Kan man anta. Eller vad säger ni? Det är min känsla i alla fall. Ja, jag håller helt med dig där, Erik. Jag är alltid skeptisk till när man med den här typen av hästar går ner. Då känns det som att det kan finnas någonting som är lite jobbigt. Men det här är ju race, vi vet inte så mycket om dem. Jag gillar själv en häst som är välstammad, nummer 10 Harlequin, som borde uppskatta det här men inte riktigt startat över banedistans tidigare. Vi vet inte, vi får gå på mamma där, Dorsia. För mig är det den första sträcket i alla fall, helt klart. Micke, du har väl andra idéer? Ja, inte så många faktiskt, men alltså Harlequin är ju fruktansvärt rolig i så fall, för att han kommer ju bli kanske 3% det här eller något sånt. Och ja, Dorsia, alla kanske vet att hon vann derbyt. Det är bra att vi säger det i alla fall. Ja, ja, det här är omgångens svåraste lopp för mig, måste jag säga. Det kan skvalpa fram lite vad som American Zodiac kanske i första hand på några riktigt bra Jägersro-insatser över. Det är den nästan som ska slås, kan jag tycka. Hon har visat att hon kan göra riktigt bra lopp över långdistans på Jägers. Den här Laughing of Fear gillar jag, men den verkar ju vara så jäkla knepig. Om den helt plötsligt går att lasta snabbt, om den liksom har lärt sig och lugnat ner sig inför loppen, då kanske den kan vinna. Den tappade 10 längder senast, eller? Den måste ju med. Ja, och Nikolaj Stott på där behöver ju inte vara fel. Han brukar ju inte mjäka så mycket. Nej. Marcella Blom är tidig för mig också. Den trodde jag skulle vinna på Bro senast. Och, det bara glömde det här loppet. Den kanske inte fungerade på banan. Det är väl det som är otroliga. Bra familj och bra tränare, allting ser bra ut där. Chavez upp så. Ja. Men gardering. Mm. Kul storskäl där, Erik. Vi går då vidare till Svensk Derby 2023. Och
Ja, jag börjar då och jag ser framför mig spelmässigt att Ayani, som inte gjort några fel, kommer bli ganska så klar favorit här. Och jag tror att det narrativet som Tipsters och andra Kanal 75 kommer föra fram under veckan kommer vara att det här är favoriten att slå, hästen att slå, vilket är naturligt. Den vann ju Voter på ett överlägset sätt. Så absolut, men min första häst går inte att komma ifrån, Amide Vega, som jag gillar skarpt, som jag tror har helt rätt förutsättningar. Jag är inte säker på att Ayani verkligen tycker att 2400 meter dirt track är det bästa. Jag tror att Ayani kommer vara mycket bättre på gräs än på dirt. Det får vi se framöver liksom, men så det är min första häst. Och sen så vet vi ju att av erfarenhet att det är en hel del skrällar i de här racen. Jag menar, alla pratar om Bugatti BF, Fredriks fantastiska treåring som visade stor form senast innan. Han har ju även med Fourth Commandment som ja, man skulle kunna tänka sig, och jag har en gäst från Frankrike, och så har vi Spinwell. Alltså, vill man gardera så finns det ju väldigt många att prata om, men för mig så är det Amide Vega som gäller här. Vad säger du, Erik? Som spik, eller hur många tar du? Nej, jag spikar. Ja, fortsätter du, Micke? Ja, men visst har det skrällt i derbyt, men jag tycker då att det här är en ganska bra upplaga, och jag tycker att det är tre hästar som höjer sig klart över mängden, måste jag säga ändå. Jag har väldigt svårt att se att någon annan än Bugatti BF, Ayani eller Amide Vega ska gå segrande ur det här, och flera av de andra hade faktiskt kunnat starta som favoriter istället i det här Sofie Ro eller vad det nu heter, över 17.30 istället, eller hur? Heter det? Ayani. Den får gärna vinna. Jag tycker det skulle vara kul med om Benny belönas för en lång satsning på galoppen med en svensk derbyvinst, men Amide Vega har jag feeling för här, måste jag säga. Fullkomligt älskar stammen, gillar hästen skarpt. Han är för mig den mest säkra 2-4 hästen här av favoriterna, och är min första häst. Men jag kommer nog sträcka tre hästar och bara njuta av vad jag tycker är ett fint derby. Man får ju njuta lite grann där. Tror att de betalade 2 miljoner för att betäcka med loppet iväg, eller? Så, rabatter ges ju lite till höger och vänster frikostigt, men de slantade säkert upp. Och jag menar, Star Spangled Banner var inte så billig den heller precis, så att de har kostat lite att få fram de här hästarna. Ja, Erik då, dra ditt case för din rysare här nu som du flaggar för. Ja, det ska jag göra, för att de där tre som båda två har nämnt, de sticker ju ut, men det de har gemensamt för mig, och jag är osäker på distansförmågan på alla tre, och trots att Amide Vega vann Derby Trial, det är en sak att göra det i en långsam tid runt om, då kan alla hästar stå, man behöver inte stå 2-4 egentligen för att vinna Derby på Jägers Ro. Men alltså, den enda hästen som jag är 100% säker på att stå, det är den franska hästen Tantals, den här Captain's Choice, och det kanske inte är någon stjärna, men den bara tuggar på hela vägen, och formtalet 82, jag tror att den har visat mycket mer. Det låg på den vann på Fontainebleau, den som var tvåa där, en Fabrest efter Camelot, den gick ut och var tvåa i en mycket bättre loppgången efter och fick 88 eller 89, jag kommer inte ihåg riktigt exakt. Så jag tycker den här formen känns ändå rätt solid, och blir det över, minsta över pace, då kan den vinna. Men visst, Ayani är väl den som har visat mest på banan hittills, men alltså, jag är otroligt osäker på kombinationen där. Star Spangled Banner, jag
Det vill jag se först. Klassigaste hästen, om man ställer dem i en hage, det är ju, ni har ju rätt i det, det är ju Amidivägen. Hon ser ut som en dröm, hästen. Och det kanske är så att den vinner loppet om. Men jag tänker sticka 4 hästar. Övriga lär väl inte göra sig besvär. Man har sagt det förr i och för sig. Det har vi sagt förut, Erik. Men jag vill stanna till där lite grann. Vi, jag menar, vi alla tre ser ju en del fransk galopp. Och jag skulle själv som tittar på fransk galopp varje dag skulle känna mig så otroligt besviken om just den här är derbysegraren. Å andra sidan, det var ju en häst som skickades hit. Det var väl Pantal också med Tribuvan. Det var Pantal. Ja, och den blev ju sen en superstjärna här över i USA. Nej, det måste ju vara den bästa häst man startat i svensk derby. Kom 8 eller 9 och har vunnit flera grupp 1 lopp efter det. Ja, exakt. Men vi lyckas ändå inte segra i svensk derby. Och att då komma det är svårt. Ja. Ja, men jag håller med om det. Men jag ska bara säga det om den där Captain Choice också. Det är ju ingen stjärna på något vis. Han är ju inte topp 100 i treårskullen i Frankrike. Det är han ju inte. Nej. Och det skulle vara lite genant om han kom hit och bara tvättade av våra bästa då. Mm. Men, och det kanske han inte gör, för att han ser inte så där superklass ut. Det är liksom en så här, en lite grov fux med vitt huvud, och han bara liksom tuggar på så där. Och så dör Track då. Ja, jag vet inte, men i och med att jag är så otroligt osäker på distansförmågan på många här. Bugatti BF älskar man ju, men vad säger familjen där med 2-4? Jag är inte helt övertygad, men klass har ni för att vinna derbyt. Det är jag helt säker på. Så, ja, spännande. Som ni hör så är det... har vi en trippel eller en kvartett hästar som vi tycker ändå sticker ut. Men GS75 har ju ett sista race också. Och det är ju då Derby Day Sprint. Och Micke, kan du börja med dina tankar? Ja, det kan jag. Jag kan ge min absoluta första häst här, och det är Miss Wintown nummer 8 då, som jag blev superimponerad av under våren när hon vann på Övreval, och så testade man över 1600 gräs senast, bytte taktik helt, plockade ner henne sist, slutade rida lite före mål när hon inte kunde vinna, såg det ut som, och det här är ju rätt förutsättningar för henne, tror jag. Hon är i USA stammad, så det sjunger om det, och dört på 1200 och är vindsnabb, så hon är min första häst definitivt här i sista. Okej, startboxen 8, inga problem? Nej, men det är ju bättre än de värsta motståndarna. Jag tycker Starlight Song och Carter ser väl ut att vara värst emot, och då i alla fall innanför dem, och i dörtstarterna i Norge var hon ju jättesnabb ut. Jag vet inte. Jag tror man plockade bak henne senast för att hon skulle stå hem liksom, men det behöver man inte tänka på nu. Okej, och World Every Picking då, som var så nära den som kommer vinna. Men har du sett loppet, Fredrik? Alltså, den hade ju 15 kilo i hand, Solo Chess, kan jag bara meddela i så fall, ja. Ja, jag har ramlat av stolen där World Every Picking vinner, för det kommer inte kräva så mycket för att vinna. Jag håller med Micke där. Med den här Miss Wintown, den ser ju otroligt klass ut. Det känns som profilen för att vinna det här löpet. Och här tror jag att det där Starlight Song är stor favorit. Men den får Jan-Erik rida bättre än vad han gjorde vid sitt senaste besök på Jägersro. För den redan bort den, så det är vissla om det alltså. Eller red bort den, redan alldeles för offensivt. Och det får inte hända igen om man ska vinna det här och slå Miss Wintown. Det tror jag inte. Och dört på Starlight Song och stor favorit, jag säger syn. Hon är ju en knepig häst också, väldigt, ja, väldigt snabb alltså, men har humör och nästan skenar ibland, ser ut som. Den måste ju bara synas alltså. Det tycker jag. Men ja, Jungle Vibes är en häst jag gillar. Har ju gått rätt dåligt över sista tiden, men nu verkar ju Henke ha fått bra stallform här. Och den där borde väl kunna bortåt 80 på sitt bästa. Och det kan kanske räcka, eller vad tror du? Ja, jag tycker det är en bra idé. Det kanske kan leda runt om, eller?
Ja, det är ju spets som gäller i så fall. Spissen, spissen. Spissen, spissen, spissen. Ja, alltså jag tycker att Carter är förtjänt av ett sånt här race. Men ja, känslan är ändå att det är två, tre stycken som är lite, kommer kanske vara lite vassare. Man måste ha ju tur från det där läget. Och, men jag håller med mycket där om att ja, för Miss Wintown så är ju de andra ändå utvändigt drag. Men för mig så är det ett supergareringslopp med där man helst vill sitta på med så många som möjligt. Det är svårt att säga med det där loppet. Men ja, en underbar tävlingsdag. Spelformen GS75, det är ju ett galen spelform. Vi slutar med bästa spik och bästa skräll då, i omgången. Okej. Då säger jag, då tar jag samma häst. Soul of Chess i sprintloppet. Jag tycker att den ser otroligt klassig ut. Och visst, det kommer att krävas en tid. Låg 11 tid förmodligen att vinna, men jag tror att den kan gå under 11. Jag tycker det ser ut som ett monster. Jag tänker gå på den och torska den, då får den väl göra det. Men det vill jag se, och den blir 10%, så att det är en häst för mig. Micke? Ja. Nej, men jag, den som jag har mest feeling för i omgången är ändå Jätteaction, måste jag säga. Den känns, jag känner bara att den kommer tvåla till de här. Den har sånt, sån superuppgift. Så den tar jag faktiskt som spik. Och sen var det där med skräll då. Men är Soul of Chess en skräll? Den tror jag ju på också. Den blir ju 10%, mer blir det inte. Nej. Okej, okay, då tar jag den. Jep. Ja, bara för att inte ta samma spik som Micke då, så jag tror ju extremt mycket på Jetaxen. Jag tror att Jetaxen är definitivt omgångens största spelvärde. Jag har svårt att se att den blir favorit. Jag tror att Tinbin blir ganska stor favorit. Och då är det perfekt att kunna spika emot i, med Jetaxen. Men jag har också väldigt svårt att se att få ihop ett GS75 utan att Duca di Como ändå vinner. GS75 så har du råd med att två lampor vinner, och Duca di Como kan gärna bli, vara en utav dem för mig. Och trots att ni älskar Solo Chess så mycket, så kommer jag hitta en annan skräll där. Jag tror att minst lika bortglömd som Solo Chess kommer JJ Jumbo vara, och det är hästen som jag absolut inte sett. Alltså, man vet inte riktigt hur bra den är. Det var ju bara löjligt sist. Ja, mot bättre hästar. Så, jag tror du skulle ta Harlequin som skräll. Den är ju en, är det skräll bli, verkligen, Mikael? Ja, gud, ja absolut. Det kommer ju bli 5-6%. Är det 5-6, om den är 5-6%, då är det då är det min givna outsider. På GS, det blir ju en två sträckare, och sen så bara rasar det ner i listan. Ja. Jag tackar för den inputen, för att för mig så känns det som bara att tittar man i programmet och så bara sugs ögonen ner till Harlequin, och så tänker man bara att bricka 10, startbox 10 spelar ingen roll, utan det är 2-4 som gäller. Eduardo Pedrosa, men visst vinner den här. Får jag bara flika in här, spelstrategi också, GS75, det är ju ett helt galet spel, 1 krona raden, 7 lopp. För mig är det givet att bara spela i 7-rättspotten, givet. Ja, det där har väl lite med ens karaktär att göra. Det är inte lika givet för mig. Okej. Okay. Det kan ju bli... Ja. Jag förstår, Erik. Det där gruset är vi inte intresserade av. Nej. Men blir det... Ja. Om det är ensam vinnare då, är det någon sån här jättepott i så fall då, eller? Ja, det där har, för den har ju fallit ut 2 gånger, tror jag, att man... Är det 10 miljoner man får? Ja, det är 10. Men de hade väl 5 på galoppen, tror jag. Ja, men precis. Jag tror också att det var hälften hos oss då.
Men alltså, en ensam vinnare den här omgången, det kommer ju inte att hända. Så blir det ju. Men jag tror du vet, det är två eller tre hästar som är sträckade i loppen på GS75. Svårighetsgraden är så hög. Så går det utanför i fyra av de här sju loppen, topp tre, då är det ju genast 100 lax. Ja, exakt. Det och då är frågan till spelet. Mig, frågan till er då är, föredrar ni i så fall 250 000 kronor eller 100 000 kronor? Spela bara i sjurättspotten, självklart. Ja. Vi tar till oss Erik. Lycka till med liret, ni båda och de som eventuellt har kikat, lyssnat på detta. Vi syns i potterna. Ja, det gör vi. Ja, vi ser väl det. Ja. Tack för idag, allihopa. Tack. Tack, hej. Hej. Ja, logga inte ur nu. Ja. Logga inte ur nu. Erik? Måste du, han är borta, men det gör väl ingenting? Jo, därför att jag är alltid nervös, för det står... Han...